det var Alex också. Yes! Kom igen nu, Enköping Ekslund! Kom igen! Jönköping! Kom igen, killar! Thank you.
Sit down.
förra matchen. Det är inte alla andra som har spelat. Härligt i Enköpingslund! Thank you.
Antagligen inte. Thank you.
Thank you.
Det kommer. Var det nöjd och belåtet på matchen?